julvisa från Tyrolen som inte gick så bra när vi tog den här av sistens. Jag tror vi tar en stämledning först. Var stämmer för sig? Kallt ikväll? Ja, verkligen, verkligen. Snöa gör det, och fast det är ute. Nu lördag. Ja, vad har lördag med att det snöar ute att göra? Ja, vid den här årstiden så snöar det ju på lördagarna. Gör det det? Ja, förra lördagen snöade. Jaså? Och lördagen dessförinnan med. Jaha. Men söndagen, måndagen, tisdagen? Nej. Tisdagen snöade inte, för då var jag ute med Kurt. Hästen. Efter pappa. Hästen efter pappa? Ja, Kurt. Och då var det klart. Namnet. Ja. Och då var det ingen snö. Nej, det var barmark. Det var det ju inte. Det var ju snö, fast den snöade inte, om man säger. Den låg still. Det var klart väder. Ja. Det var en fin dag. Jo, det tror jag. Det skulle man möjligtvis kunna tänka sig att meteorologen skaffade mig en kopp kaffe. Jajamän, det kaffe har vi gott om, för vi har en massa käring. Kören är här och det är den här vägen. Tack.